en pusselbit, en citron, jordnötter och jag har gått till rätt jävla bondgård nu. Annars blir det pinsamt. Hur klarar man det här? Ja, du vet, jag kände för att smörja in mig lite med skokräm och ta på mig en plaststring. Kan vara svårt att förklara bort faktiskt. Ja, jag letar efter mina vänner som det stod på lappen jag har fått. Du har en chans att rädda dina vänner. Bondgårdens veranda nu. Just det. Men vad heter du? Jag heter Fredrik Dansäter, heter jag. Har du legitimation? Nej, det har jag inte. Vad skulle du filma då? Jag har ingen aning. Det enda jag fick var det där. Ska du filma och göra inbrott sen? Nej. Absolut inte. Det här är... Va fan, du kan ju inte gå så. Nej, det här känns inte riktigt okej, gör det inte. Jag vet inte vad jag ska göra här alltså. Jag vet bara... Då tycker jag att du ska ge det här ifrån. Okej, nu fick jag rådet av bonden att gå. Därför går vi. Ja. Nu känns det att bo i Tuttorp. Motorbåten varje dag. Ja. Mm. Tuttorp. Skrallen. Heter det Tuttorp? Jag tror det heter Tuttorp. Vad i helvete. Ja. Nej, vänta, jag kan en annan melodi där. Nu är vi jävligt döda. Försökt att vara och jag fattar ingenting alls. När du sa du sa du måste förklara. Ja, jag kastade mig själv rakt ner i skiten och tänkte nog att du väl, ja, det löser sig nog. Men
fan sjögräs hela vägen.